Så det ord som används här för ingivelse, alltså det som allting börjar med, det är el-ba'ith. El-ba'ith är någonting som Allah subhanahu wa ta'ala ger till folk. Det här är alltså ingenting, och det här är Imam al-Haddad väldigt tydlig med här i början, att han dels tjänaren överväldigas av en stark ingivelse. Det är alltså ingenting som kommer från oss. Alla som sitter i det här rummet, ingen av er har gjort det förtjänt av det här. Ingen av er. Men vi kommer att komma till det sen. Ni har inte arbetat för det. Och ni har inte gjort någonting. Det här är en ren och skär gåva från Allah som har det här. Ingenting annat. Och det är det första med han, och det kommer han nämna också. Men vill man färdas på vägen till Allah som har det här, så ska man vara fast förvissad om att det kommer från Allah som har det här. Vi har ingen del i det här. Men en stark ingivelse, el-ba'ith, på arabiska, så el-ba'ith är också ett av Allahs ta'alas namn. El-ba'ith, yab'athu man fil qubur, att han väcker de döda ur gravarna, tar upp dem. Och det här är samma sak, därför att de flesta här inne, många här inne ska jag säga, har varit själsligen döda. Och Allah som att det är al-muhi al-mumit, han är den som ger liv och han är den som tar liv. Yukhrij al-hayya min al-mayit wa yukhrij al-mayita min al-hayy wa yuhyil al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allah som att det tar det levande ur det döda och det döda ur det levande. Och i vissa kommentarer så handlar det inte bara om natur, utan det handlar om människor. Människor som har gått i rafla utan en tanke på Allah som att det är. Döda inombords, levande kroppar och döda hjärtan. Och Allah som har heller ger dem liv. Och tvärtom, folk som har haft iman och sen som dör inombords. Och leder vid löjt heller. Men en stark ingivelse, och el-ba'ith är också ett ord som används. Man säger till exempel ba'athul el-ba'ir. Jag släppte loss kamelen. Den var bunden och jag släppte loss den. Och det här är början av vägen. Därför att du kommer ingenstans när du är bunden. Och det är våra tillstånd. Vi är bundna av våra begär. Vi är bundna av våran oförmåga. Ända tills Allah som att eller vill att saker och ting ska ändras. Och då händer det någonting. Men först då. Så att känner överväldigas av en stark ingivelse. Den gör honom rastlös och orolig. Driver honom mot Gud och det tillkommande livet. Och bort från det jordiska livet. Och sådant som sysselsätter andra människor. Och så vidare. Och i Koranen så säger Allah subhanahu wa ta'ala: "För man yuridu Allah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam." Den Gud vill vägleda kommer han att öppna hans bröst för islam. Och när profeten sallallahu blev tillfrågad: "Finns det något tecken på att det här har hänt?" Då sa han: "Al-inaba ila dar al-khulud wa at-tajafi an dar al-ghurur wa istidad lil-maut qabla nuzulihi." Ett tecken på att det här har hänt och sen känner det att han vänder sig mot det tillkommande livet, bort från det jordiska livet, och att han börjar förbereda sig för döden innan den kommer. Det här är ett tecken på tawfiq. Och vi ber Allah att vi alla ska få del av det här och inte låta oss bedras av det här jordiska livet och allting som vi sysselsätter oss här i.